placera på pokalen. Han hittar ju på såna här saker titt som tätt, den här killen. Jimmy Jump kallas han för. Den här gången överföljs han. Vi hörde Glenn Strömberg hade en rätt målande beskrivning av det. Han åkte på en ordentlig snytting och sen fördes han ut från arenan också. Den är Jimmy Jump som jag antar, Johan, att